Han tar sats för en frispark i tredje minuten. Bollen måste ju ligga rätt också. Och mästaren från Örgryte skjuter direkt. Bernt Ljung heter AIKs mål. Drygt 12 000 personer på Råsunda. Nu frispark Gary Williams, engelsmannen som är tillbaka i Djurgården. Lyfter mot Kjell Granqvist. Stefan Rehn plockar åt sig bollen och snurrar runt med AIK-försvaret riktigt ordentligt. Stefan Rehn. Efter en kvart flyttade AIK fram sina positioner och satte lite press på Djurgårdsförsvaret. Dala Dahlqvist, dirigent som vanligt. Thomas Lundmark. Stark på högerkanten. Svår att få tag på. Göran Göransson, mittfältare igen. Växelspelar med Thomas Andersson och skjuter. Bollen tar i ribbans överkant, men det visste ni redan för ni såg ni i vignettbilden. Snart en halvtimme spelad, 0-0. Göran Göransson spelar fram Thomas Andersson. Som springer loss. Och skapar läge för ett inlägg till Lars Zetterlund som fintar skott. Får väldigt bra läge, men skottet blir sämre. 7 minuter kvar av första halvlek. Thomas Sunesson. Stark i närkamperna. Svante Mjörne tar lite för lång tid på sig. Gary Williams. Till Thomas Sunesson igen. Som gör det här mycket bra. Och Stefan Rehn håller undan för Lasse Zetterlund. Och stöter in 1-0 till Djurgården efter 38 minuters spel. Stefan Rehn. Andra halvlek och AIK tar över nästan helt och hållet. I fjärde minuten. Thomas Lundmark igen. Thomas Bergman till Kim Bergstrand, en 18-åring från Täby. Joakim Sjöström knuffar ut bollen till hörna. AIK inkast i 8:e minuten. Lars Zetterlund kan kasta långt och han gör det här också. Thomas Sunesson, Djurgårdscenter, nickar undan. Och där kommer Björn Kindlund farande i full karriär. Backen Kindlund, segerskytt när AIK vann med 1-0 senast, gör mål igen. 1-1. Så här gick det till. Joakim Sjöström, Djurgårdsmålvakten, är ytterst nära att hinna ner och plocka åt sig det där fint pressade skottet. AIK fortsätter att dominera, dominerade faktiskt kraftigt i den andra halvleken. Djurgården hade bara sporadiska attacker som oftast tog slut tidigare än vid straffområdsgränsen. Kindlund driver fram bollen till Lasse Zetterlund och in till Kim Bergstrand som säkert tar emot, skaffar sig läge och slår till. På 3 minuter har AIK vänt 0-1 till 2-1. Ett proffsigt mål av junioren Bergstrand. Se själva. Inte kan man tro att han gör sin första allsvenska säsong när han beter sig på det där viset. Djurgården flyttar fram sitt manskap för att om möjligt kvittera. Och det ger AIK stora ytor att spela på offensivt. Ger kontringslägen. Kjell Granqvist försöker få fram bollen. Växelspelar med Sören Börjesson och så kommer kontringen då. Thomas Lundmark jobbar fram det här friläget åt inhopparen Thomas Johansson. Med bara 5 minuter kvar av matchen. Och nu är det bara 2 minuter kvar. Djurgården i en desperat satsning. Sören Börjesson. Leif Nilsson. Svante Mjörne. På bollen där. In med den i mitten igen. Och Stefan Kullberg trycker in 2-2. Ett viljemål av Djurgården. Egentligen deras enda riktiga målchans i den andra halvleken. Och lagkaptenen, nummer 2-2, Kullberg, slår in 2-2. Bara sekunder kvar. Och Gary Williams har ställt till med en hörna alldeles onödan. Göran Göransson slår den. Sven Dahlqvist får fram bollen till Mats Olausson. Och det osannolika inträffar att i slutsekunden vinner AIK matchen med 3-2. De vinner rättvist, för det var AIK som hade det mesta och det bästa av spelet. Men det är ju fantastiskt att det här kan inträffa matchen.
Det är matchens sista riktiga spark. Ja, det ska ju bli avspark också, men sedan går slutsignalen och det är 3-2 till AIK, men det finns ju viss anledning att tycka lite synd om Djurgården förstås.